Henrik Hagdal föddes i Linköping 1797 som son till räntmästaren i Östergötlands län Johan Hagdal och hennes hustru. 1832 vigdes Henrik och Emma Natalia Snell född i Göteborg. Efter att ha varit bosatt i Rävsjö i Fivelstads och Garneberga i Örberga församling kom familjen till Väversunda Norrgård 1836. Henrik var häradsskrivare i Lysings, Dals och Aska häraders fögderi. I graven vilar Henrik, död 1859, och tre av familjens barn, Sven-Henrik, Karl Harald och Eva, som alla tre dog unga. Tre år efter Henriks död flyttade änkan Emma Natalia med de kvarvarande barnen Johan, Emil, Emma, Henrika och Henrik till Linköping. Här att skrivare Henrik Hagdals bror Charles Emil Hagdal var läkare. Han gav 1879, 70 år gammal ut en kokbok som blev berömd. ”Kokkonsten som vetenskap och konst med särskilt avseende på hälsoläran och ekonomins fodringar. Det var ett tidigt verk på tusen sidor, som inte bara bestod av recept utan även behandlade det mesta som hade med matlagning att göra såsom styckningsscheman, kastruller och servering. De inledande kapitlen handlar till exempel om näringslära. Charles Emil Hagdal som dog 1897 vilar på Linköpings gamla griftegård.